Jag sitter med Sverker Sörlin, professor i miljöhistoria vid KTH, just återkommer från ett år i Princeton i USA. Forskare, journalist, debattör, just aktuell med en ny bok som resonerar kring det politiska och politiken och ser det ur ett slags filosofiskt perspektiv, kan man väl säga. Och en av många saker som är väldigt intressant tycker jag, det är att du efterlyser en ny syn på politik där vi måste komma bort från det här synen på politik som bara något parlamentariska val, politiskt käbbel, inte ens en värderingsmätare utan någonting annat. Hur vill du att vi ska se på politik? Det som vi kallar för politik, det vill vi förstås ha kvar, och det måste vi ha med val och demokrati och allt sånt där, och det är ju jättebra. Men det jag är på jakt efter i den här boken är kanske någonting som jag istället vill kalla för det politiska, som jag tycker är något vidare och som inte minst är viktigt för de som jobbar med kunskap. Jag tror liksom att det finns länkar mellan kunskap och det politiska som inte nödvändigtvis behöver vara länkar mellan kunskap och politik i snäv mening. Så det handlar den här boken om. Det politiska i samhället ska få större utrymme, inte nödvändigtvis att politiker ska få bestämma mer. Hur kan man separera på de här sakerna och varför är det så viktigt, menar du? Alltså jag tror att man ska se den här boken och mot bakgrund av en period som har varit några årtionden när det politiska har tryckts tillbaka, ska man kunna säga. Vad vi har levt under några årtionden är snarare ett tryck från det ekonomiska, skulle man kunna säga. Så det är det som är orsaken till det politiska rätt? Ja, just det. Jag tror att det fanns mer av det politiska tidigare. Det fanns en större öppenhet för det. Det fanns en sorts självklarhet att politiken hade en roll inte bara som en sorts beslutsmaskineri utan också som ett sätt att formulera värden för det framtida samhället och hur det borde se ut. Och kanske också för att vägleda människor i deras eget liv. Men under de senaste årtiondena har vi haft väldigt mycket betoning på individens möjligheter och frihet, på valfrihet, och vi har infört en rad system för att det ska funka så. Och de är ofta politiskt beslutade, så det är liksom inte fel med det. Men de har visat sig kanske inte vara fullt så perfekta som man hade hoppats. Och då tror jag att den här boken har tillkommit liksom ett läge där vi försök, minns ni jag, och jag tror många med mig faktiskt, försöker att formulera på nytt hur det politiska skulle kunna se ut i ett samhälle och få då en lite större plats. Och då tror jag inte, det funkar aldrig så i historien att man går tillbaks liksom och hämtar något som redan fanns förut, utan det måste vara något nytt. Och vad är det här nya då? Ja, det vet jag inte riktigt vad det är. Så säkert i alla fall. Men jag tycker opinionsförskjutningarna som pågår just nu vittnar om att det finns en sorts hunger och törst efter någonting som inte bara är att man får sitta vid sin egen dataskärm och leta rätt på lägsta elpriset. Liksom och så. Att jag tror att det har att göra med att upptäcka mer av existentiella dimensioner i tillvaron. Till exempel ord som ansvar, en känsla för kanske också nuets förbindelse med framtiden. Miljö till exempel blir väldigt viktigt, klimat och så. Och inte bara som en expertfråga utan något som betyder något för människor. Man vill göra någonting i sitt eget liv, man vill bidra. Valfriheten var ju rätt mycket inriktad på att jag själv och min familj kanske ska lösa våra enskilda problem. Men det finns en gemensam uppgift kan man säga som har blivit eftersatt. Så att jag tror att det här politiska handlar om att försöka återformulera det gemensamma. Men har vi den kalibern på politiker som kan återövra den här gamla synen på politik, om man får säga så? Eller har de blivit politiska proffs, politiska broilers, så att de inte klarar av det? Ja, jag tror att du ställer en ledande fråga kan man säga. Men att det är klart att politiker är olika och det är väl bra att de är olika. En del är ju fantastiska och en del är mera mekaniska kanske. Och platta, men det finns alla sorter. Men min poäng är egentligen inte att vi ska då överlämna det här till politiker som har fostrats i en ofta ganska snäv tradition i ungdomsförbund och sådär, utan eller via organisationer och så, utan det här är något som är bredare. Jag tror att det politiska är någonting som angår fler än de som blir politiker, och det är liksom viktigt att understryka det. Och skälet till att jag tror att man kan säga det, eller behöver säga det idag, det är väl att vi har förmåtts tro, eller förletts att tro, att det skulle vara onödigt. Att vi inte behövde politik på det sättet. Utan politik var just precis en sidoordnad aktivitet som vissa
höll på med ungefär som ett sorts eget kompetensområde, att man går in i politiken. Liksom. Lite grann kan man säga, har vi amerikaniserats tror jag i politiken de senaste årtiondena, att vi liksom har fått en rätt snäv krets av människor som har gått in i politiken och det har betytt mindre för de andra. Men det känns som att den tiden lite grann håller på att förändras nu. För annars brukar det heta ibland att den här traditionella synen på politik som vi är vana vid med förbund och politiska möten och ungdomsförbund, det är liksom ersätts av andra engagemang. Så det kanske inte är sån stor förlust för engagemanget och demokratin. Kan det ligga någonting i det? Och vad är det i så fall som ersätter? Jag tror att det ligger mycket i det. Och jag tror att de här andra engagemangen, de kan behöva formuleras också mer politiskt. Alltså att, för människor är engagerade. Och vi vet från forskning att just i Sverige så har vi ett något hög engagemangsgrad. Vi har hög anslutning i föreningsliv och det civila samhället i alla fall ganska levande. Men det är fortfarande så att det finns ett sorts spänningsförhållande mellan det här civila samhället där man att övergå liksom från det enskilda till att organisera sig samfälligt för att åstadkomma någonting. Och att lösa problem i enskilt eller söka förmåner för egen del. Så att den spänningen tror jag den finns kvar. Men det finns i Sverige ovanligt goda förutsättningar egentligen att återupptäcka det politiska just därför att vi har en så hög engagemangsgrad. Och där tror jag att det svenska samhället har en del okända eller osynliga kvaliteter som vi blir väldigt skrämda av de här PISA-undersökningarna. Vi tycker att vi liksom har samhällsinstitutioner som nu håller på att krackelera i vissa fall. Men vi har också i vår typ av samhälle en hel del som är ganska slitstarkt och som vi kan leva länge av än och som vi kan behöva vitalisera. Och då tror jag det här kan vara ett sätt. Som vadå? Ja, det civila samhällsorganisationer. Så det fanns, på 80- och 90-talen uppstod en diskussion under intryck av inte minst den centraleuropeiska debatten där man ju i Östeuropa till exempel gjorde revolt mot ett gammalt system. Då tog vi ombord det här begreppet civilt samhälle och tyckte det lät väldigt bra. Men samtidigt pågick hos oss själva då den här marknadiseringen som på sätt och vis, och i början så tror jag man tänkte att ja, men det är väl bra, då rör vi oss bort från staten här också på samma sätt som man gjorde i Östeuropa. Men jag tror att det blev inte riktigt det civilsamhälle som man då hoppades på. Det blev väldigt mycket en valfrihet som blev överindividualistisk skulle jag kunna säga. Och jag tror att det är den som vi nu upplever en motstånd emot, en sorts känsla av att man vill förändra, och det vill i alla fall jag. Jag tror att jag är mycket mer benägen att tro på de gamla idéerna om det civila samhället. Men det är ett civilt samhälle som inte är bara individualistiskt. Det måste man bygga gemenskaper tillsammans. Som vi ju har gjort länge i Sverige med alla möjliga typer av samfälligheter, bostadsrättsföreningar, idrott, kulturliv. Det finns väldigt mycket att bygga på. Annars är ett ganska lite dystert avsnitt i din bok i hur du resonerar kring de här nya mikrogemenskaperna, inte minst på nätet. På något sätt har gjort att vår förmåga att se samhället, den övergripande analysen av samhället har fått lida och stå tillbaka. Och det låter ju ganska alarmerande. Varför är det så? Det finns en del nya utmaningar. Och jag tänker inte minst på medieområdet där vi har haft, om man går tillbaka några år till, en väldigt bred och allsidigt spridd svensk press. Men den är under starkt tryck. Det är ju pressen i hela världen. Och jag ger några ganska konkreta exempel på det också från olika länder. Och det behövs arenor för opinionsbildning. Och opinionsbildning är viktigt för det man kan kalla för den allmänna debatten. Att människor ska kunna forma sitt eget omdöme i politiska frågor. Och finna vägar för det politiska. När medierna inte längre fyller den funktionen på samma sätt, då ökar svårighetsgraden kan man säga för självorganisering. Mot det står ju å andra sidan en enorm vitalitet på webben som ger många möjligheter. Men det är just där de här mikrogemenskaperna tenderar att uppträda. Och där är vi väl i ett historiskt skede där vi inte riktigt vet vart det kommer att ta vägen. På sina håll uppstår ju verkligen civila gemenskaper där också som är vitala. Men det är inte busenkelt. Alltså bara för att man nischar sig kring något så behöver inte det påverka de andra särskilt mycket. Jag tror det finns en viss risk för isolering på nätet. Och det måste man hantera. Det går inte att vrida tillbaka och återuppstå liksom massa tidningar och så som fanns förr. Men jag tror att man måste se de här utmaningarna i vit
ögat. Det dystra du talar om, det är väl att man, att jag försöker också beskriva de här förändringarna. De är ju, har ju de senaste 10-20 åren varit övervägande problematiska. Man har förlorat väldigt mycket av de här arenorna. Och det påverkar även politikens egna arbetsformer, alltså politiken i snäv mening, det här med att forma mötesplatser, att helt enkelt tala om möten, vilka går på politiska möten, det är nästan som något som tillhör det förflutna på något sätt. Det är en sorts relika och det finns inte längre och då måste man ha något istället. Och då, man säger, det finns ju en sorts libertariansk tradition där som är väldigt mycket understryker det individuellas betydelse. Där är ju nästan den självständiga och ensamma individen som är Ayn Rands romaner och sådär. Något som avgudas. Men för mig framstår det som en ganska skrämmande tillvaro där individerna bara söker sig fram på egen hand. Utan, jag tror mycket mer på att de här gemenskaperna är viktiga. Och då blir förlusten av plattformar där de kan byggas också ett problem. En väldigt viktig poäng i din bok det är att forskare och kunskapssamhället, att det är väldigt svårt för dem att stå utanför politiken, att nästan har gått till överdrift det här objektiva. Du säger till och med att forskare borde medverka i och för det politiska. Och det kan ju väcka en och annan fråga. Hur resonerar du där? Man kan säga att det finns en sorts ortodoxi på det här området. Ett synsätt som går ut på att man ska skilja mellan fakta och värderingar kan man säga. Och det är ju i grunden sunt på något sätt. Man kan inte blanda ihop saker hur som helst. Men det är också en sanning med stor modifikation. Det funkar i praktiken inte så riktigt att man kan skilja det åt. Och det där kanske man blir lite extra känslig för när man är historiker då, kan liksom upptäcka hur det gjordes förr. Vad de som trodde sig vara objektiva, vad de egentligen gjorde. För när man tittar historiskt på det, till exempel samhällsplanering eller hur man byggde städer eller hur man... Om man ansåg att det skulle vara rätt och fel när det gäller vilka människor som skulle ha frihet och rättigheter och så, eller kvinnors plats i samhället och sådär. Nästan vad du än tar upp så trodde människor att de hade en objektiv kunskap som de förde fram. Men det visar sig redan efter några årtionden, för att inte tala om efter 100 år, att det var en uppfattning som man inte kan förstå annat än utifrån bestämda värderingar. Och då kan man säga att de värderingarna behövde inte vara snävt politiska, det behövde inte vara en partiståndpunkt. Men den var politisk i den meningen att den innebar en sorts komplex syn i en samhällsfråga. Och det tror jag inte vi kan komma ifrån. Jag tror att det helt enkelt är oundvikligt att vi deltar i samhället så fort vi har liksom någon form av kvalificerade meningar om saker och ting. Så du menar till och med att forskningen skulle kunna tjäna på att vara politisk? Jag tror att den måste formulera om sitt förhållande till det politiska. Inte till politik i snäv mening. Där tror jag att det är väldigt viktigt att man håller ett avstånd. Icke-partipolitiskt. Ja, just det. Det vore förskräckligt om man liksom var tvungen att bekänna sina olika partitillhörigheter. Så liksom, sånt kan vi inte ha. Men däremot, om man till exempel sysslar med en fråga som gäller... Ja, miljö till exempel. Alltså det är inte rimligt att försöka stå så fri att man inte bekänner sig till några normativa värden. Ta medicinen till exempel, den accepterar ju fuller väl liksom att vi måste förbättra hälsan. Det är också en normativ politisk ståndpunkt. Det är i någon mening en politisk ståndpunkt, åtminstone om man gör tillägget att vi tycker också att hälsan ska vara bra för alla till exempel. Och vi kanske också som inom en medicinsk profession vill främja det här så att vi verkligen når ut till alla. Och vi kanske tycker att ett socialförsäkringssystem som gör det möjligt är att föredra framför ett där man har större andel av privata försäkringar. Då är man inne på ett politiskt område men där man kan argumentera medicinskt eller professionellt. Och jag tror att det gäller alla områden. Och man kan heller inte begära, och det är ett faktum kan man säga, att forskare är också, precis som andra människor, olika engagerade i olika saker. Och det går inte att förklara på något annat sätt än att det faktiskt finns värderingar som också styr oss. Och det är en svår balansgång, och jag menar inte att vi ska kasta oss i armarna på saker hur som helst. Men det finns något troskyldigt och lite naivt över tanken att man ska kunna hålla en absolut strikt gräns. Det går inte. Utan tvärtom finns det mycket att vinna på att bejaka de här sakerna mer. Och då menar jag till exempel att, det står inte så mycket med boken, men det man kunde se det som en tillämpning här, att
vi sysslar ju mycket med rådgivning och vi tycker att vi ska ge rekommendationer. Och då tror jag att det är väldigt viktigt att man är öppen med sina värderingar i det och också tar sig friheten att föra fram dem. Det är inget sensationellt nytt egentligen. Gunnar Myrdal sa samma sak på 20- och 30-talen till exempel. Men jag tror att vi säger idag med större, vi kan säga det med större sofistikation liksom det här. Att vi kan bejaka det politiska mer. Och jag tror också att det skulle bli en intressantare roll för vetenskaplig kunskap i det offentliga samtalet. Om vi skulle koppla det här resonemanget kring vad politik är, hur kunskap och forskare ska förhålla sig till politik. Om vi ska koppla det till något som du engagerar dig i, det vill säga miljöutmaningar. Mm. Vad kommer man fram till då? Ja, alltså det finns så mycket att säga. Men en sak som man kan säga är väl att man kanske kan fundera över hur vi ser på vad som är relevant expertis. Alltså, miljö är ett område som tidigt definieras av sådana som var duktiga på kemi och biologi och ekologi och sådär. Och sen har det vissa samhällsvetenskaper kommit till. Men nu är vi i ett skede där vi börjar ha ganska bra kunskap om varför klimatet förändras på ett negativt sätt. Varför vi har, liksom, hur kemi fungerar i miljön och så. Vad vi behöver göra nu är att fokusera mer på hur samhällena ska kunna ändras så att vi verkligen får en bättre miljö. Mer humaniora. Och då kan man säga att då blir de kunskaper som handlar om samhället och värderingar och till exempel även religion kan då bli viktigare. Och då handlar det om att transformera liksom vad som är relevant expertis för att åstadkomma de här miljöförändringarna. Och det är i sin tur en politisk fråga, för den berör hur vi organiserar forskningen, hur vi organiserar undervisningen. Det räcker inte med dem att räcka upp handen och säga jag är expert på sociologi eller jag är expert på religion eller expert på kemi, utan man måste säga ja, men okej, ni ska nu utbilda framtida generationer som ska göra något åt det här. Hur ska ni balansera era kompetenser? Hur ska studenterna se ut när de kommer ut? Vilka jobb ska de kunna ta? Och då måste vi förmodligen se det som en utmaning att förändra. Och det blir en politisk fråga. När sen de här människorna tänker ut nya idéer om hur samhället borde vara, ja, men det går inte att komma ifrån att om man ska ändra på hur samhället ska fungera så är det i någon yttersta instans en fråga för offentliga beslut. Vi kan inte bara skicka ut det till marknaden och fråga vad tycker ni, utan vi måste också besluta om hur vi ska planera våra samhällen och så. Så att det finns ett samband mellan kunskapsuppbyggnaden och den vetenskapliga kunskapen och hur den här samhällsorganiseringen och samhällsomvandlingen går till. Och den tror jag man måste bejaka. Det blir mycket bättre tror jag för alla parter om det bejakas även av forskningen. Och att politiken liksom bjuder in till det och att man inte bara säger jag skickar era senaste rön får vi se om vi kan använda dem. Sådana fakta är jätteviktiga i och för sig, men de blir bara intressanta och användbara om de byggs ihop till ett sammanhang. Och jag vill säga en sak till om det här som är ett begrepp som jag tycker har betytt väldigt mycket för mig de senaste åren. Det är en brittisk forskare, en policyanalytiker kan man säga, som heter Andy Stirling som tar exemplet med ekonomisk tillväxt som ju har varit så jättepoppis att man ska forska för att vi ska få bättre konkurrenskraft och ekonomisk tillväxt. Och det är ju svårt att ha motståndare till det är nästan alla för. Men han gör ett viktigt tillägg som är egentligen ganska självklart, men det var han som gjorde det, jag tyckte det är värt att citera. Han säger liksom att det kanske är av viss betydelse vilken riktning samhället förs i när man då får denna tillväxt. Barroso tycker om det, en landshövding i Närke och sådär tycker också om det, eller Västmanlands län. Alla tycker om tillväxt, men vart för det oss? Det är plötsligt en värderingsfråga och handlar väldigt mycket om vilken typ av samhälle man vill orientera sig mot. Och om man inte lägger till det så blir den där kravet på tillväxt till och med destruktivt. Alltså det kan, för tillväxten kan i sig få negativa konsekvenser. Så att det går inte, i någon mening går det inte att undvika de här värderingsfrågorna. Och när man deltar i forskningen så deltar man i ett väldigt viktigt samhällsarbete som har effekter. Det är väl egentligen i all sin enkelhet det jag försöker säga. Men slutligen, trots att då politiken har retirerat på många sätt så känns det ändå som nu ganska hoppfull kring vad politiken kan åstadkomma. Är det så? Ja, alltså det är nog. Ibland misströstar man förstås när man ser en del, inte minst vad vissa politiker faktiskt är beredda att ta sig till. Och även när man ser
hur opinioner idag i Europa inte minst kan gå i riktningar som känns väldigt bekymmersamma. Så tror jag att det är extra viktigt då egentligen att behålla tron på det politiska i alla fall och också på politik för att visa att det finns alternativ. För den här, de mörkare skulle jag vilja säga, politiska krafter som nu är ganska breda tyvärr i stora delar av Europa och även finns i Sverige. De utnyttjar det politiska till bristningsgränsen. Men ofta för att sen när tiden är mogen för deras mörka idéer att liksom skönta ner politiken och säga nu tar vi över för vi vet precis hur det ska vara. Det har vi sett förut. Det är en väldigt farlig utveckling. Så därför tror jag att det är oerhört viktigt just nu, extra viktigt just nu, att man bibehåller tilltron till det politiska och det politiska samtalet och de politiska frågorna i alla frihetsälskande kretsar. Även de som älskar friheten så högt att de helst skulle vilja att det bara var frihet och valfrihet och sådär. Inte minst dessa grupper tror jag har all anledning att tänka på att politiken är väldigt viktig som ett motkraft mot det som ingen av oss egentligen vill ha.